Dagens video kommer bli superspännande, för idag ska vi testa en helt ny produkt som har blivit så hypad redan i USA och är på ingång till Sverige. Den jag pratar om är självklart Dr. Brandt Magnetite Age Defier. Den innehåller ett järnpulver som aktiveras av magnetiska partiklar. Så den här masken tas alltså bort med hjälp av en magnet, vilket jag kommer visa er senare när jag applicerar den. Också en väldigt kraftfull anti-aging mask som tar bort toxiner och döda hudceller, och man får fram en jättefin lyster och huden känns så här baby smooth. Det här är alltså en helt ny produkt från Dr. Brandt som utnyttjar kraften hos magneter. Den är perfekt för anti-aging som jag nämnde tidigare, och den passar för alla hudtyper. Masken innehåller bland annat ceramider och lavendel och kamillolja. Så det är en väldigt återfuktande mask som ger en superfin lyster till huden. Och huden känns tajtare och fräschare efter att man har använt den här masken. Jag kommer låta den här masken få verka nu i 10 minuter. Och se till att du virar in magneten i lite papper innan du börjar ta bort masken. För att annars så kommer masken att fastna på magneten och det kommer bli svårt att göra rent den. Håll sedan magneten nära ansiktet och låt den dra till sig masken. När man tar bort den här masken så känner man verkligen att det blir som typ statisk elektricitet på huden. Det är så coolt och det är liksom en känsla som jag aldrig har upplevt innan. Så du drar magneten längst med huden och magneten kommer att suga upp all mask. Och det kommer alltså sätta sig på pappret. När all mask är borta så lämnar den kvar som ett återfuktande serum, och det är då de här oljorna kommer fram från, bland annat lavendel och kamomill. De här oljorna masseras bara in i huden och de lämnar en helt fantastisk känsla på huden. Det känns nästan som man har en utjämnande primer på huden, för att den blir så smooth och ja, men det, man får bebishud. Ett litet inside tips är att förvara magneten under masken. Eftersom att den är magnetisk så kommer den sitta fast säkert på baksidan av masken, så tappar du aldrig bort den.